gör pizza. Gör man pizza behövs mjöl, tomater, ost, ovanpå har vi bacon. What the hell? Are you serious right now, bro? Greta, Gris! Jag älskar att misshandla den här dinosaurien. Jag älskar att dränka här dinosaurier i badet. Dinosaurier! Bruh! Jojoj! Men här dinosaurier har ju gått sönder! Hello guys! Jag heter Jasmine Kängre. Jag heter Greta Gris. Vi kan ju leka min favoritlek! Slakta Kängre. Georg är jätteduktig på att slakta. Fast jag är nog bäst. Kolla nu! Greta Gris! Skulle vi kunna få låna en kanot under dagen? Finns det några krokodiler? Nej, vi är ju faktiskt inte i en djungel, så jag tror inte vi får se någon krokodil. Surprise, mother... Idag ska vi nämligen ha en quiz! Wow! Vilka av dessa exempel är... Edvard Blom. En bil är helt klart... Edvard Blom. Are you serious right now? Greta Gris! Kan inte vi göra gelé? Bra idé, Greta! Pappa Gris, Greta och Georg är framme vid mataffären. A few moments later. Önskar blandningen blir kall och dallrig i kylskåpet. Det tar ju jättelång tid. Bruh.